till en riktig jävla schlagerpodd. Bra! Härligt! Idag ska vi göra en lite annorlunda video. Vi ska prata om mest robbed. Ja. Och kan du bara förklara lite kort, vad är robbed? Alltså någon som har blivit robbed i mellosammanhang är ju någon som vi upplever hade möjligheten att ta sig till final eller placera sig högt i final och inte gjorde det. Ja. Och det här är en video som är helt på våra åsikter. Men jag skulle säga att det finns ju några låtar som är så här backade med lite fakta att det här blev robbed. Ja. Men i slutändan är det vad vi alla tycker. Ja, men precis. Så en låt helt enkelt som har fått en placering som vi inte håller med om. Nej, som är lite sämre än vad vi tycker. Vi kommer prata om Melodifestivalen och vi kommer gå år för år. Så från 2010 fram till året 2019. En låt per år som vi tycker du var mest robbed det här året. Du förtjänade en bättre placering än den du hamnade på. Glasklart! Glasklart för mig också! Ja, härligt! Då börjar vi med år 2010! Ja, jag har kärlek till 2010 tycker jag. Jag tyckte det var svårt för mig att hitta en låt som var robbed. Så det enda jag gick ut på nu, det var en av låtarna som jag bara, hur fan var inte den här finalen? För det var så här, jag tittade igenom så här, hur var det egentligen? Det är omöjligt att komma ihåg så här. Ja, den här, ja, men den gick ju utanför. Så, men när jag tittade på Andra chansen, för det var en låt som jag trodde tog sig vidare. Och det var Pain of Salvations låt Road Salt. Som slogs ut i Andra chansen i duell mot Pernilla Wahlgrens Jag vill om du vågar. Just det! Maybe it's not me. Maybe this time it's just too much. Och jag liksom, all kärlek till Pernilla, jag älskar Pernilla Wahlgren. Så, men Pernilla Wahlgrens Jag vill om du vågar som var lite såhär hipp, trallmo mot såhär en djup, fantastisk låt. Den är så fantastiskt bra och jag blev såhär, var inte den i final? Nej, den var inte i final! Du har helt rätt! Ja, och därför tyckte jag att den var mest drob. Ja. Men i passalt, för jag tyckte 2010 hade väldigt bra resultat. Intressant. Jag tycker ju tvärtom, jag tycker 2010 är ett ganska tråkigt år. Vi ska prata om det här i en annan podd. Ja, jag har faktiskt ingen sån här wow, den här låten är fantastisk. Alltså, jag har ingen riktig sån här wow-wow-låt. Men jag hittade till slut en låt som var i final, men som jag kände, den här låten kunde faktiskt ha placerat sig bättre. Och det är en av dina älsklingar, det är Andreas Jonsson, We Can Work It Out. Den kom på 6:e plats i finalen och jag kan ändå känna att med de låtarna som var kunde den absolut ha placerat sig i topp 3. Jag vill göra ett statement för det i en annan video också, men jag vill bara ge ett statement för att jag tycker Andreas Jonsson konstant är robbed. Ja, men han är alltid lite robbed. Alltså han har kommit med, framförallt liksom, kan jag känna back in the days, kom han med riktigt bra låtar som vissa faktiskt förtjänade att vinna. Och det här är en låt som jag känner att, varför vann inte du? Alltså, ja, jag har all kärlek till Hanna Bergendahl, jag tycker hon var förtjänt att vinna, men jag kan hålla med dig om det. Ja. Anledningen att jag inte har han på robb, det är att jag tycker att han har till och med blivit mer robbed andra år. Ja. Spoiler alert. Ja, nej men jag det här är min Andreas Jonsson robbed, det är 2010. Men 2011 då, om vi går fram ett år i tiden. Ja, 2011, den låten jag tycker är mest robbed, som jag känner så här, what the fuck happened here, det är Loreen med My Heart Is Refusing Me. Den åkte ut i Andra chansen mot Sara Darja med Spring för livet. My Heart Is Refusing mot Spring för livet. Ja, så alltså, My Heart Is Refusing Me är liksom en vinnarlåt. Alltså den skulle kunna ha vunnit. Och den åkte ut i Andra chansen mot Sara Darja. Och jag känner bara, den hade ju aldrig klarat sig i Eurovision. Men det hade My Heart Is Refusing Me. Alltså Sara hade inte klarat sig. Nej men precis. Så den tycker jag, tycker det är jättemärkligt att den faktiskt inte gick direkt i final i sin deltävling. Ja. Lite märkligt, men jag tror att det också kanske var en låt som behövdes byggas upp
Och Spring för livet var en låt som gick in i hjärtat liksom direkt med att mm. det är en, liksom en fin låt som man kanske kan relatera till. Om Loreen kanske var lite för modern, lite för outside the box för att man liksom skulle ta till sig det direkt. Ja, kanske. Och kanske därför gick så bra året efter med Euphoria, för att då hade de liksom hunnit mjuka upp sig till Loreen och bara, men hon är jag tror att hon är ganska okej med vad som händer. Ja, ja, absolut. Och jag, det var, jag tänkte först att My Heart Is Refusing Me skulle också vara min. Ja. Men det var en annan jag tänkte på som jag hade, som, det var också en sån här jag hade i bild. Och den hade ännu mer i bild att den här var i final. Men den var ju andra chansen och åkte ut. Och det är en låt som betyder väldigt mycket för mig. Mm. Som jag tycker kanske inte borde ha vunnit men borde ha varit i final. Mm. Och det är Desperados av Pernilla ja. Andersson. Du säger. Hade jag också med på listan. Den är så fin. Den är så fin, den är så bra. Den slog också ut i andra chansen. Jag kommer inte ihåg mot vem. Men det var duellsystemet. Jag kommer inte heller ihåg just nu på rakan. Jo, den slogs ut mot The Monikers, Oh My God. Okej. Okay. Och det var så här, jag kan köpa det men jag vill ha den i final. Ja, än en gång duellerna i andra chansen. Det är inte okej, okay, hörni. Nej, men okay. Och det här året var det bara två som gick vidare från andra chansen. Just det, det var de två bästa. Annars skulle hon ha varit i final, för hon vann sin första duell. Mm. Så jag bara, tack Christer. Nej men alltså, för jag, alltså 2011, jag hade jättemånga låtar som jag tyckte var bra. Alltså jättemånga. Ja, jag håller med. En låt som jag bara vill göra en liten shoutout till, det är Alive med Linda Pritchard. Something came alive. Ja. Hon åkte också ut i andra chansen om jag minns rätt. Och det är också en låt som jag tycker är riktigt, riktigt bra som förtjänade finalen. Så, ja. Då vidare till 2012. 2012, året då Sverige vann. Ja, och här var en låt som också jag tyckte var så grym. Åkte ut direkt. Det här är en låt du och jag gillar fortfarande. Mm. Jag tror du kanske har den på mest rom också. Mm. För det var, jag gillar ibland. Vi har pratat om girl power. Och här var det en grupp. För andra året i rad var de med och körde full girl power. En ännu bättre låt än första gången de var med. Love Generations, Just a Little Bit. Ja. Och den är så grym. Och man den bara, är grym. Båda deras låtar är ju så fan. Först var de med 2011 med Dance Alone och sen Just a Little Bit. Ja, och jag tyckte Dance Alone var riktigt bra, men Just a Little Bit, den får igång mig. Den får mitt blod börjar flyta runt i hyperaktivitet. Ja, och du har helt rätt. Jag har också den som mest bra, för den åkte ut som sagt var. Jag ska kolla på exakt vilken placering den kom på. Den kom sexa i sin deltävling. Alltså, what? Mm. Den är super. Den förtjänade i alla fall andra chansen. Kom igen. Det var alltså, så här. Nej, för det, jag trodde att den kunde vara åtminstone i andra chansen. Den var inte ens där, den åkte ut sjua. Ja. Det här var på tiden, de hade åtta del. Så den var näst sist. Ja, sexa kom de. Så näst, sexa, näst sist. Ja, men alltså, ja, alltså girl power, de får gärna komma tillbaka. De har lagt ner Love Generation. Ja, men de försökte ju slå igenom, men det gick aldrig. Nej, så synd, för de var riktigt, riktigt grymma. Och de får gärna come back, tycker jag. Vi vill ha er tillbaka. Då till 2013, och det var ett år då alla mina favoriter gick till andra chansen och åkte ut. Det är liksom, jag har flera stycken, men till slut så valde jag den som bara, nej, det är minst okej att ni åkte ut. För då i andra chansen, då hade de först att alla tävlade mot alla, och sen typ att de fyra bästa gick till duell. Så det var en grej. Det var ganska långdragen andra chansen. Så i det här första hitet där alla tävlar mot alla, så kom den här låten på sjunde plats och åkte ut. Och det är Burning Flags med Cookies and Beans. I love me some cookies and beans. Close your eyes and see my burning flags. You will know. Close your eyes and see. Den låten är helt, helt magisk. Det är en av mina favoritlåtar från 2013. I have to crumble. Den är fantastisk. Den är, alltså, den är så jävla bra. Och att den kom sjua i andra chansen. Ja.
Nu är det så här, jag funderar på den och sen tog jag den inte för att den var ändå i andra chans, men nu när vi pratar om den så känner jag byter bort den som jag hade där. Och liksom det är den som var mest bra, för den är så grym. Alltså den är så, vi har ju diskuterat What If som de har med 2009. Den är vi väldigt oense. Den är oense om med den här låten. Den där låten var vi båda på. Vi var på spåret och samma wow och så, de sjunger så bra. Det är sån bra harmoni i deras röster och att den inte ens liksom tog sig till duellen i andra chansen. Den jag vill ge ett shoutout till då, som var på min lista, men Cookies and Bean var då. Vi är överens här. Men jag vill ge ett shoutout till en låt som inte ens tog sig vidare från sin deltävling. Och det är Therese Fredensvall, Breaking the Silence. Ja, den är så mysig. Breaking the silence, break the chains. Welcome to freedom, to a new day. Where all of the teardrops turn to gold. You're gonna be alright. So let's go. Och den åkte ut direkt och var hej då hem. Ja, men den är jättefin och den fick väldigt lite respons. Ja, alltså, för den känns nästintill bortglömd tycker jag. Lyssna upp den. Kan vi få Therese Fredenvall lite populär? Det är en väldigt fin låt, väldigt underskattad. Det är därför jag satte den som mest bra. Ja, men jag kan förstå det. Jag hade med henne på listan också ett tag. Hon har ju även skrivit låtar. Jag skriver ner här vilka låtar hon har skrivit. Jag kommer inte ihåg, men det är några låtar hon har skrivit till Mello förut. Men då vidare till 2014. Det är så skönt. Ja, 2014 var väldigt lätt för mig måste jag säga. När jag tittade, där var det väldigt tydligt för mig. Det var en deltävling där det var en som var väldigt bra. För de har ju det här Sverigetoppen nästa. Så de som vinner får en plats i Melodifestivalen. Yes. Och det är oftast de här låtarna, inte kanske är de bästa, mest polished eller vad man ska säga. Välpolerad. Åker ut direkt. Men den här var en riktigt jäkla bra låt. Jag vet att du tycker om den, men det tog många år. Det tog många år innan jag, det var i höstas jag väldigt på den här låten. Men den är så jäkla den bra. Den är grym. Och det har jag sagt från dag ett och det är en av dem jag lyssnar mest på fortfarande från det här året. Ja. Och det är Echoes Red. Ja, alltså den är faktiskt, den är grymt bra. Alltså för jag hade som liten egen hobby i höstas att jag gjorde liksom listor med liksom med åren Mello från 2002 tror jag till 2018. Och då liksom lyssnade jag på alla låtar och satte in dem i topplistan. Jag bara, varför har inte jag lyssnat på det så? Den här låten men, är jättebra. Jag tror att jag har spelat den typ minst en gång varje år har du fått höra den. Och jag bara, den här är så bra. Och jag liksom bara, nej inte riktigt minst det. Men nu när jag verkligen bara lyssnade på alla låtar, jag bara, den här är grym. Den här är fantastisk. Varför har jag liksom inte tagit till mig det här? Det tog mig liksom 5 år att bara ta till mig den här låten. Och det kanske var det, för den kom sist och jag förstår inte. Nej, inte jag heller. Jag har en annan låt som också åkte ut i en deltävling. Och det är faktiskt Shirley Clamps Burning Alive. Det här var tvåan för mig mest bra. Ja, den kom på 6:e plats i sin deltävling. Och det enda jag har klagat på är hennes otroligt fula kläder. De är otroligt fula. Ja, men alltså, det var ju klänningen förstörde ju inte numret så jävla mycket. Sen var det en bedrövligt ful klänning. Nej, men alltså, för låten är helt fantastisk. Alltså, jag älskar den. Det är en av hennes bästa låtar. Men vidare till 2015. Nu är vi 2015-appen. Kommer in i spel också. Och här, jag tyckte det var kul för då tittade jag på så här också hur mycket folk hade röstat för att jag väga in så här i. Och det är liksom, nu ska jag visa här för Rebecca skillnaden. Vi kan säga så här 2014 då. Då röstade ungefär i semifinalen, då röstade du ser 55 000, ja men totalt 117 000 kanske röstade på en låt. Ja. Och det är den som fick minst röster fick 5000. Ja, 5000. Och sen går vi, ja men det är så här, när folk röstar med telefon, kanske en röst, kanske två röster. Ja. Och är seriösa med sina röster. Exakt. Sen hoppar vi till
2015 när appen kommer in. Mm. Den låt med minst poäng har liksom 134 000 röster. Det är mer än vad liksom den som hade sist att göra. Och jag känner lite så här, hallå. Det liksom, för resultatet blev också jämnare. Just för att folk är så överallt och röstar för mycket i appen och sånt. Och jag vill bara liksom göra ett nytt statement för appen. Om man ska ha appen, en röst för en tävling. Du kan lägga ett bidrag, liksom. Det är fortfarande en gratis röst. Ja, exakt. Det skulle ge mycket mer seriösa resultat. För jag såg det, jag bara såg hur... För det här jobbar jag på problem med Rob. Men det är just för att folk som inte har röstat förut har gått in och röstat. Och som typ egentligen inte bryr sig, trollröster, skämtröster och sånt. Jag hatar appen. Ja, och det är liksom de här fem rösterna bara... Bloodracer. Och det är liksom såhär, I cannot. Jag ville bara ta upp det, för att jag såg där appen kom in. De första åren, då var jag så här: okej, den här var lite rob, men jag kan förstå det. Här, det är här jag börjar bli liksom riktigt såhär, och jag ser att det är appen, jag skyller på appen, och jag blir arg. Nej, så vilken är din mest rob från det här året? Ja, jag har faktiskt två. Du har två, det är helt okej. Ja. För, den första är helt bevisat. Eller SVT vill inte erkänna. Och det. Men det var hon var först ut på hela tävlingen. Molly Petterssons Hammars I'll Be Fine. Yes. Och man kan se det också i röstningarna. För det här var så här, de sa i sändningen, de hade inte gjort så mycket reklam för det. Som bara, för det finns en app. Alltså. Mm. Och då kunde man bara rösta under låten. Ja. Men folk kunde inte skaffa appen och kunde inte rösta på... Nej, Molly. Under hennes låt så satt ju folk som laddade ner appen. Ja, bara, så hon hade bara... Hon lyckades få in 82 000 röster, vilket är väldigt bra på den tid man hann. Mm. Men det är liksom mindre, nästan mindre än vad någon annan har fått. I hela, hela tävlingen. Appen kom in. Och hon var uttalat populär. Folk klagade. SVT ville inte visa apprösterna så här. Nej, att det krångade. När folk laddade ner. Mm. Och det, liksom, det var som fuffens. Och hon blev offrad för det. Och så robbed av det. Ja, jag håller med. Jag har inte tagit med henne. Men jag är helt med på det tåget. Hon är officiellt mest robbed i året. Ja. Ja. Men jag vill ge ett extra shoutout till Andreas Jonsson. Med en låt som betyder mycket för mig. Det är Living to Die. Ja. Som kom sist i sin deltävling. Ja, den är jättebra. 'Cause I'm living to die. Vad fan hände där då? Andreas Jonsson kanske inte alltid kommer till final, men... Sist! Kom med den låten! Hallå! Ja, jag ville bara säga det. Det här året gjorde mig akt att titta på. Jag vill bara gå vidare. Så vad har du? Jag går ju tillbaka till duellerna som gör mig arg! Ja, men eller hur? Duellerna suger, för den här låten är så fantastisk. Det är I See You med Christina Para. Den låten åkte ut mot Hasse Anderssons Guld och gröna skogar i duellerna i Andra chansen. Ja, alltså, och jag kan förstå att den låten gick vidare, för den är väldigt glad, den är väldigt härlig och den går hem hos alla generationer kan man säga. Den sjungs ju på avslutningar och sådana grejer. Ja. Men att sätta de två mot varandra var jävligt taskigt. Det var ju liksom planerad och sånt. Att den skulle gå vidare. För då var liksom Christina Paro, det var liksom lätt att offra den. För den låten kanske inte gick hem på lika sätt i alla målgrupper. Men på samma också sätt. Just att det var just de två som möttes. En jätteglad låt mot en ballad. Då brukar den vi såg det med Arvingarna mot Rebecca Karlsson. Rebecca Karlsson. Det är liksom för en glad låt svänger med. Och när det är lätt att rösta i appen. Ja, så blir det jättelätt att rösta bidrag. Så den låten tycker jag blev jätterobbed. För att det var jätteorättvist. I see you. Ja, tack. Då vidare till 2016.
Och då har jag med en låt som jag tycker är bara mysig och härlig. Den kom inte vidare. Och två låtar som gick vidare som jag kände så här: varför gick ni vidare för den här låten? Och det är Ain't No Good med Mimmi Werner. Oh, my mama told me ain't no mystery, you gonna walk out the door. Oh, oh, oh. Den kom femma i sin deltävling. Och de två som gick till andra chansen var Samir och Victor med Bara nakna och Albin och vad fan Mattias vad han heter, med Rik. Ja, Rik, vad var det? Och jag kan förstå ja. hur vad heter de, Samir och Victor gick vidare. Ja, det är det. Jag kan också ta det. Men Albin och Mattias med låten Rik, alltså jag kommer ihåg hur den gick. Men Mimmi Werner åkte ut, de kom femma. Jag kände bara, varför gick de här liksom grabbarna vidare och inte hon? Jag blir så ledsen. Jag hade så här verkligen efter förra årets fiasko när appen började och krånglade till för vissa artister, särskilt först ut Molly Pettersson Hammare, så skulle hon tävla igen och jag känner bara, nu ska hon göra comeback, det ska vara så jävla bra. Ja, och hon kom med en låt som jag tycker är bättre än Abby Fire. Den är jättebra. Hunger. Hon gick till andra chansen. Och där i duellerna mötte hon Panetos, vilket är en helt annan låt. En helt annan genre. Och hon skickas ut rakt igen, offras av SVT. Och jag bara, hallå SVT, dusch. Och hon, jag vet att hon har pratat förut om att hon vill vara med i Mello. Hon vill inte vara med i Mello längre. Nej. Varför då? Nej. Hon offrar som ett jävla offerland. Ja, alltså, det var verkligen som bara, äsch, Molly klarar sig. I'll be fine. Den skulle ha tagit sig till final. Ja. Hunger, jag kan förstå det så här andra gången. Det kanske inte var, jag förstår, jag har hört många som tycker att Hunger var svagare. Ja. Jag kan köpa det, men andra chansen, där den inte ens får en chans. Nej, här ser vi det igen. Ja. En ballad som möter en glad låt. Som man vill ha vidare. Sätt inte en glad låt mot en ballad. Sätt två ballader mot varandra, sätt två glada låtar. Om du inte gör det så är det uppenbarligen fel på duellsystemet. Exakt. Skit i duellerna. Hej då, dueller. Nej! Så kort sagt kan vi sammanfatta det här avsnittet som alla som är robbed har varit i andra chansen. Typ, så ja. Andra chansen gör folk robbed. 2017 då har jag med en låt som jag kan förstå att den åkte ut. Alltså jag är så här att ja, jag fattar att den här åkte ut. Men jag känner ändå att jag personligen tyckte den blev robbed. Och det är Dismissed med Hearts Align. Den var jättehäftig, det var en låt skriven av Ola Salo. Man märker väldigt mycket att det är liksom Ola Salo och jag vibbar i den. Och den var väldigt cool, den var väldigt outside the box. Den gick till andra chansen. Åkte ut mot Boris René med låten Her Kiss. Också en glad låt. De är glada låtarna. Vi får, varför blir vi ens glada när folk går till andra chansen? Det går ju uppenbarligen inte bra. Och är det två bra låtar i andra chansen kommer de möta varandra. Ja, och så åker den ut. Och man bara, nej, men så där kände jag också var lite robbed i andra chansen. För alltså, jag tyckte de var svincoola de grabbarna. Och liksom outside the box, gender, vad ja, heter det? Fluidity. Ja, alltså coola killar. Men jag kan också förstå att liksom den kanske inte blev jättepoppis. Alltså den, som, om jag minns rätt så fick den minst poäng av alla i andra chansen. Så då förtjänar den väl att åka ut. Men jag känner någonstans att det är också duell. Känner man att det inte är värt? Det gjorde jag ju inte med Andreas Jonsson i år. Nej, man röstar. För man, jag vet att de kommer att gå vidare. Jag vet att det är ett dumt tankesätt. Man kan ju säga, men du borde ju rösta. Ja. Men det är så här, när det är så uppenbart och man bara, ja. Och överlag, de här duellerna 2017 var ju fakta. Ja. Med Loreen mot Anton Hagman och liksom det där. Ja. Crazy. Det som var kul där var att Anton Hagman vann över Loreen. För det var så planerat att hon skulle till final. Exakt. Och om jag minns rätt så fick han näst mest röster av alla i andra chansen. Alltså folk röstade ihjäl sig på Anton Hagman och vann. Så, sidospår. Vilken låt har du mest rått 2017? Jag hade det på huvudet, jag tittade. Ja. Det är en låt som, ju mer jag tänker på det, jag hade svårt att hitta så mycket rob. Jag försöker att inte titta på andra chansen då. Det blir så här. Så jag tittar på icke-kvalificerade. Ja. Och det här var en cool låt tyckte jag, som jag tyckte den borde tagit sig åtminstone till andra chansen. Ja. Men den kom sist eller näst sist i sin tävling, jag kommer inte ihåg. Ja. Och det är Gravity av Jasmine Cara.
Just det. För jag tyckte hon serverade mig attityd. Ja, hon har jättemycket attityd. Ja. Och jag kanske, den lät lite som Titanium på att vissa ställen bara we're falling in, we're falling now. Men sen kom det här, with gravity, gravity yeah. Och så var det såhär droppet och så var coolt, effekter och sånt. Och så åker den ut direkt och det var liksom... Det var lite trist. Det var lite trist för jag tyckte hon, hennes attityd var låten och jag tyckte låten faktiskt håller en bra standard. Ja, kul att du lyfter den låten, för det var också precis som Therese, att det är låten man liksom har glömt bort och bara, just det, den var ju faktiskt med och det är faktiskt bra låtar. Mm. Nu kommer vi då till förra årets tävling och jag tänker att min är ganska uppenbar, så jag tänker gå till dig. Ja, nej, säg det ingen annars. Okej. Här är egentligen sån jag vill keep out av två. Jag vill ge en honorable mention till Ida Redigs Allting som vi sa, som det var en av, det var min favorit. Det var din favorit. Men det var en sån jag köpte, att den inte gick vidare, den hade inte klarat sig bra i Eurovision, så jag låter den ligga där på sidan och vill bara minnas den med glädje. Den är så bra. Men en låt som kunde klara sig bra i Eurovision och var så jävla grym och åker ut, Kom sexa av sju i sin deltävling. En dotters cry. Ja. Det var liksom en, nästan en vinnarkandidat. Alltså, ja, men jag trodde den kunde gå hela vägen. Och sen var det, nej, det var lite för tråkigt nummer, det var mörkt. Jag bara, hon var så cool. Alltså hon har ju sån otrolig scenattityd, sån närvaro. Ja. Och just att den är lite outside the box. Alltså folk är lite rädda på outside the box, var inte det. Men det här hade klarat sig bra i Eurovision. Ja, och vi behöver inte hela tiden ha liksom exakta melodier, att alla låtar låter exakt likadana. Utan kommer det någonting nytt, snälla bara tänk ett varv till. Jag blev så glad nu när hon var mellanaktig år. Och jag bara, kan vi få tillbaks dotter? Jag tycker hon är jättegrym. Jag har inte hört så mycket av henne, för hon har inte fått chansen att skina så mycket som hon borde göra. Nej, hon har ju också även skrivit andra låtar till andra artister. Jag skriver här nere vilka låtar hon har skrivit på. Hon är även låtskrivare och hon är jävligt begåvad. Duktig tjej som... Fan, inte förtjänar att komma sexa i sin deltävling. Men låt som skulle ha vunnit sin deltävling. Okej, jag förstår. Men alltså, åtminstone andra chansen. Ja. Kunde jag inte ha andra chansen? Jag satt och var ju förkrossad den kvällen. Ja, det var liksom inte kul. Året tyckte jag var lite svår ändå. För de flesta som jag gillade gick den ganska bra för. Jag säger så här, Andreas Jonsson kom till andra chansen. Och blev satt mot Anna Bergendahl. Vart är rättvisan? Jag har inte släppt det här. Det är min rob. Jag kan inte hålla inne det. Jag får frustrationen. Jag ville bara säga det. Andreas Jonsson, Army of Us är rob. Ja, den kanske inte var en vinnarkandidat. Men den skulle inte sättas mot Anna Bergendahl och offras. Jag tyckte så synd om honom. Jag mådde dåligt. Annars var det jättebra resultat. Men... Och min mest robbed, som jag sa, det var lite svårt, men sen tittade jag på röstningar. Och här är en gång känner jag att appen, fuck you, och andra chansen, fuck you. För här är en kombo. Min mest robbed är Rebecca Karlsson, Who I Am. Ja. I'm gonna show you. I hennes deltävling, om vi tar bort appen plopp, och bara kollar på telefonrösterna, så fick Rebecca Karlsson näst mest röster utav alla, men kom trea för att Lina Hedlund även fick hjärtröster och lite annat. Så där redan skulle hon ha gått vidare till final, men okej, köper den, gick till andra chansen, pissar mot en glad låt och åker ut. Så det här är både appen fuckar ur och glad låt fuckar ur. Så jag tycker faktiskt hon är jätterob, hon åkte ut på det andra chansen och tar man bort appröstningen så hade hon gått till final. Det som var, det var ju att det var uppdelat på de här åldersgrupperna då. Exakt. Och vilket jag kan köpa i viss form just för att jag tycker inte att rösten ska bli värda lika mycket så här, när det är så. När det är gratis, jag tycker att telefonröster borde vara värda fortfarande mer. Det borde vara dubbelt så mycket i telefonröster. Exakt.
Men jag håller med om just särskilt, så jag håller med särskilt det här andra chansen skitet. Ja, men just att det blev en kombo av liksom att både appen, nej, ta bort appen, för det är fan inte, det är inte schysst, inte okej. Okay. Eller en röst. En röst. Ja, det är en gratis röst för alla då. Ja, men och sen just att liksom hon skulle ha gått vidare till final om det inte hade varit för appen, och sen hamnar hon mot Arvingarna. Alltså det är så här, det är jättetaskigt mot Rebecca Karlsson att bara säga, men vi hade ju jättemånga balladtjejer i finalen, tänkte Björkman, och jag offrade henne för att hon kanske var den svagaste. De var bara nej, taskigt, inte okej. Okay. Jag är dock glad att vi fick Lina Hedlund i finalen. Ja, jo, men det vet jag, men nej, jag fan tycker jag hon är robbed alltså. Ja, jag förstår det. Då så, det var alla våra robbed. Ja, för Mello. Nästa vecka kommer vi tillbaks. Ja. Eftersom att vi är i gränslandet mellan Mello och Eurovision, så ska vi fokusera på Eurovision. Då 2010 till 2018, eftersom att vi inte vet vem som blivit robbed i år. Nej, men exakt. Så då kommer vi tillbaka med mest robbed. Så prenumerera så att ni ser när nästa video kommer. Och ha det bra. Ta hand om er. Och nu går vi.